42. Louise og Robin på semester. Efter 2 dager har Louise kvar 3/4 av sin restkassa. Så Louise, 3/4. Från början. Och Robin. Robin har kvar 3/5 av sin. De har lika mycket pengar kvar. Så det betyder att det 4 från första början är lika med 3/5 av den som är kvar från första början. Jag har lagt grafen här så att vi kan titta på kanske för Louise då. Så om vi tittar på rita där. Det här är, om vi tittar på Louise först. 2, 3, 4. Så här är Louise. Så har vi 1/4 där, 2/4, 3/4. Så han har använt 1/4 då från början. Och det skulle vara lika mycket som Robin. Så. Det ska vara lika mycket. Och det här är 3/5. Jag måste ha 2 till. Så från första början har Robin hade större. Om man tittar på den här grafen. Därför de har lika mycket nu. Den som ni ser här. De har lika mycket. Robin och Louise. Här är Louise, den som jag gör nu. Och Robin är den som under då. Det vill säga om det här är en 3/5, jag måste säga 2/5 till som han har redan använt. Och man ser här att jag har den här som fattas för Louise då, så att det ska vara lika också från första början, men det gör de inte.